Augustpodden presenteras i samarbete med Posten. Det här var verkligen min skräck att det skulle bli så här. Precis när vi skulle börja. Det vi kan göra om vi tycker att det här känns som att vi inte kan chansa, det är att vi får åka till kontoret. Det är jättenära, det är telefonplan. Vad är det de gör då? Stambyter. Hemma hos Ellen Karlsson i Hägersten i Stockholm sitter Klara Persson. Hon är nominerad till Augustpriset för sin bildbok Maximilian och Minimilian. Och Ellen Karlsson är hennes förläggare. Men Ellen är också hon nominerad till Augustpriset för sin egen kapitelbarnbok Snöret, fågeln och jag. Och idag ska de prata om sina böcker, om skrivande och om att man kan teckna både en katt och en glass på samma barnbokssida. Vi bad dem att skriva ett brev till varann om sina böcker inför dagens samtal. Hej Ellen. Jag är varken jättelång eller jättekort. Ja, det vet du ju, vi har ju träffats. Men ett av mina största intressen är bokens format. Därför handlar min berättelse Maximilian och Minimilian om en som är kort och en som är lång. Så lång att han inte ens riktigt får plats i boken han är med i. Berättarrösten riktar sig direkt till läsaren. Hallå, om Maximilian ska vara med i någon mer berättelse någon annan gång så måste ni se till att han får en tillräckligt stor bok att vara i. Ifall det fortsätter så här kan han åka på ryggskott och nackspärr och allt möjligt. Jag är också intresserad av hur man kan arbeta med linjär och icke-linjär läsordning. Att blanda brödtexten med text insprängt i bilderna. Okej, nu kanske det blev lite väl teoretiskt här. Jag avslutar brevet så får vi prata istället. Det ska bli jättetrevligt att komma på besök hem till dig. Kramar Klara. Vill du ha lite kaffe? Ja, jättegärna. Jag tror inte att du kommer ihåg när vi träffades första gången. För att det var ju när vi pluggade kreativt skrivande på Södertörn. Och så satt jag och Maja bakom dig. Och så sa vi, hon ser schysst ut. Henne blir vi kompisar med. Och så blev vi det. Fast sen flyttade du till... Var det till Göteborg du flyttade på en gång? Flyttade du någon annanstans först? Nej, det var Göteborg. Jag bodde där ganska länge. Men började du på HDK då? När du flyttade? Ja. Ja, det gjorde jag. Och sen gjorde du Molly och Sus som... Mm. Kandidat. Nej. Ja, min förra bok gjorde jag som kandidatarbete på HDK där jag pluggade. Och sen hittade jag den eller jag mejlade dig och så skickade du den till mig. Mm. När jag skulle starta Urax. Det här har du aldrig berättat. Ta den där bullen. Ja, jag tänkte att det lät så mycket när jag pluggade. Ja, men det var så bra att komma ihåg att jag tyckte när jag skulle att jag behövde en så himla, jag behövde en bra debutant. Och sen så att Molly och Sus inte var utgiven någonstans. Det var sån himla, himla tur. Mm. Jag kommer ihåg att vi satt i köket, jag och Rickard. Och så kollade vi oss och Rickard bara, men den där, kan den inte vara utgiven någonstans? Jag vet inte. Så smsade jag Maja och frågade. Ja, du smsade en, eller smsade en gemensam vän till oss. Som då var hos mig, fast ja, det visste inte du. Och vi stod och gjorde panna cotta. Och det var typ kanske nyårsafton eller någonting. Ja, det var det nästan. Ja, det var det. Ja. Ja. Just det, jag fick lite bråttom. Det var kul. Då visste vi inte att det skulle bli Maximilian och Minimilian. Nej. Men varför började du göra? Alltså, Molly och Sus gjorde du i skolan. Men vad var det för projekt? Var det bilderboksprojekt eller var det du själv som? Nej, först var ju Molly och Sus en... Det var inte för barn utan det var för... De som inte är barn. Men jag gjorde om det till en barnbok. För att jag tycker det är så himla kul att jobba med bild och text. Och bilderboken för barn är en sån vedertagen form att göra det. Och det var så mycket som jag kände att jag inte hade grepp om. Liksom, vad ska den här berättelsen handla om? Hur ska bilderna se ut? Det var mycket som jag skulle experimentera med. Och då ville jag ändå ha någon faktor som, var, som jag visste vad den var. Och det var... Då valde jag bilderbok för barn för att jag kände att jag förstod vad det var. Liksom. Blev du förvånad att du blev nominerad till Augustpriset? Ja. Ja, jag blev jätteförvånad. Men det är ju ändå en ganska smal bok. Ja. Och det... Nu är inte jag expert på vad Augustpriset
alltså vad de brukar nominera för böcker. Men jag tycker det var jättekul att de vågade ta en så här konstnärlig smal bok från ett litet förlag. Ja, och du är ju både nominerad som förläggare och som författare. Ja. Hur känns det? Det känns ju också roligt. Det känns ju fantastiskt. Och som debutant också är du nominerad? Ja. Eller är du? Ja. Jag vet inte, det där är så svårt. Nu frågade jag dig också det. Men hur känns det liksom? Vad säger man? Det känns ju jättekul. Det är väl så det känns. Ja, och jag av sådana här grejer, det gör att jag känner att jag vill fortsätta att jobba med bilderböcker, för att jag omprövar den tanken ganska ofta för att det är så mycket olika svårigheter liksom. Men ja, sånt här gör ju att man känner sig uppmuntrad, såklart. Och rent liksom en tråkig sak med att göra eller att jobba med barnböcker är ju att man inte tjänar några pengar. Mm. Och det är inte så att man jobbar med någonting sånt här för att tjäna massa pengar. Men det är ju trevligt om man kan försörja sig på det man ägnar all sin tid åt. Mm. Så det är väl en stor grej med Augustpriset, tänker jag. Att det leder liksom till att böckerna säljs. Mm. Det är ju jättekul. Att det kanske är så här fler personer som läser. Ja, absolut. Det tycker jag är bra. Och jag skrev ju ett brev till dig också när jag skickade dig min bok. Och då skrev jag ju lite om hur jag skriver och att jag inte riktigt vet vad som ska hända innan jag skriver. Brukar du veta det? Brukar du hitta på berättelsen innan? Med Maximini, var det då? Då hittade du på två karaktärer först, eller hur var det? Ja, jag ville göra en bok där karaktärerna hade några egenskaper som kunde driva berättelsen framåt. Och så gick jag liksom med den tanken lite i bakhuvudet under ganska lång tid. Och så blev jag väldigt glad när jag kom på namnen Maximilian och Minimilian. För då kändes det som att då gav det sig att ja, det blev liksom givet att boken skulle handla om en som var stor och en som var liten. Mm. Och det blev som en struktur på berättelsen tack vare de namnen. Just det. Mm. Men ritade de då först som första, eller hittade du på vad som skulle hända? Jag tror inte att jag ritade dem först. Eller jag tror att jag först försökte göra som liksom ett skelett över själva berättelsen för att kolla så här, kan det här bli någonting? Kan det här, finns det någonting jag kan säga om det här? Så provade jag liksom att bygga upp ett skelett av vad berättelsen skulle handla om. Jag tror att jag, efter att jag har byggt upp den här strukturen över hur berättelsen skulle se ut, så samlade jag in, eller ja, kom jag på formuleringar som jag bara stack in lite här och var i berättelsen. Liksom. Så jag skriver inte från början till slut, utan jag liksom skriver lite där jag kommer på någonting. Men skriver du din linjärt? Eller din berättelse? Nej, liksom, verkligen inte. Nej. Jag vet inte. Det verkar jättesvårt, tycker jag. Men det kanske beror på om man har en berättelse klar. Då kanske det är lättare än om man bara skriver lite. Ja, för jag funderade lite på det innan vi träffades nu. Men sen så fick jag ändå lite svar i ditt brev som du skrev till mig. Att du hade jobbat med de olika kapitlen i boken. Ja, separat först. Just det. Men det kanske är lite samma sak igen, bara att du ritar. Att du gör det roliga först. Att man vill alltid göra det som är kul. Mm. Att man så här ritar eller att man hittar på, liksom själva... Ja, men det är också bilder egentligen. Kanske ett så här ögonblick. Att man gör det roliga först. Och sen så kommer det där att man måste knyta ihop allting i slutet. Och det är ju mer jobb, tycker jag. Att det är då man måste jobba. Och innan är det mest kul. Hej, Klara. Min bok, Snöret, fågeln och jag, handlar mycket om ensamhet på olika sätt. Självvald ensamhet, ofrivillig ensamhet, att inte få vara ensam fast man vill och en del om hur vuxna ser på ett ensamt barn. Boken handlar också om hur det är att ha en fågel som sitter i ens bröst och pickar och säger att man inte duger. Och om hur en sån fågel till slut kan flyga ut ur den och hur det förändrar saker och ting.
Den handlar om att våga bli...